Ni är välkomna till en inspelning. Och vi befinner oss sådär omkring år 1900. och eh, Det kommer in nya människor, det kommer in nya ljud och nya tankar. Och municipalsamhället har just blivit till. Och eh, bilderna här visar ifrån lite olika delar utav eh, Åsele. Vi har lite grann från skolbyn där det har börjat att slamra och såga. Och ljudet av en ånglokomobil som drar sågverket. Vi hör skramlet ifrån bryggeriet ifrån slutet utav 1800-talet. Vi ser en bild med telegrafutrustning från 1910. Telefonen har börjat att komma. Vi har olika tankar som växer fram. EFS har byggt sin kyrka. Amalienborg har kommit till, ett nöjespalats för dans och så småningom bio. Och vi har Elimkapellet, vi har Låsen, fjällets krona. Och vi har mitt på bilden, det som börjar höras på vägarna och det är olika motorfordon. Alltså bilden börjar förändras omkring sekelskiftet i Åsele. Och här ser vi på skolbyn hur kapten Knut Scherman har radat upp lite bilar framför sitt hus på Strandvägen. Det händer nya saker, en bilklubb till och med. Det kom in nya personer, eller invandrare till Åsele. Det kom in tidigt Anton Hollander. Han kom från Västergötland och eh, mina hemtrakter. Och eh, Han grundade baptistförsamlingen 1879. Och Det var det som blev så småningom Elimkapellet. Vi har på eh, skolbyn Vi har en driftig man, Daniel Mattsson. Vinter eh, kallades han också. Han var dalmas. Och, eh, vi har också en prost som kommer in 1884. och Han börjar på att sätta sin prägel eh, på Åsele. Och vi har också två män till här som jag vill nämna. och Det är eh, kronolänsman, skolkateketen Jakob Nordenstam. Han kom från Gafsele. Liksom eh, Wilhelm Rönnholm. Han hade också sitt ursprung från Gafsele. och Det fanns flera personer eh, som påverkade. Men detta är då några. Och Det började då komma in nya tankar. Man ville få in eh, lite information ifrån eh, samhället i stort och ifrån världen. Och Vi har då prosten Arbman som är den som eh, sätter då, eh, den här föreningen Åsele föreläsnings och biblioteksförening som han är med och startar tillsammans med sin son Fred Arbman. Men det är också flera andra som då är med i den här skapelsen. Och de kom att då verka i cirka 50 år framåt i tiden. Och eh, här har vi då eh, stadgarna för Åsele föreläsnings och biblioteksförening. Och det är då, då den 19 augusti 1906 som den kommer till. Och eh, den har inte, vad jag har förstått, haft så mycket med hembygdsföreningarna att göra. Utan de har eh, sysslat med att föreläsa och ha med bibliotek att göra. Och, eh, detta eh, har satt sina spår också i eh, bröderna Palins arbete på tryckeriet. Det finns eh, cirka 120 affischer som Palin har, eh, Palins har tryckt upp. och eh, Jag har tagit fram några här ifrån olika skeden. Och, eh, 1913, eh, rösträttsfrågan, kvinnornas roll att få rösta. Man har eh, olika eh, spelmän som kommer hit och vi har pianister och eh, föreläsningar från eh, konstnärer. Vi har också där man eh, ger en bild av Stockholmsutställningen eh, 31. Och vi har Jeanna eh, Otterdal som kommer hit. Och Det är också det eh, rättsfrågor och... Eh, Olika frågor som berör, eh, inte minst dem. Och det som var en viktig fråga för Åsele i, i, i 20 års tid, det var eh, att få hit en järnväg. Och Det kom hit en baningenjör eh, som ville, ville ja, prata om möjligheterna för oss att få järnväg. Med slägga, borr och spett. Det finns inget årtal på den men det måste vara ganska tidigt efter 1906 när den frågan var som högst aktuell. Det finns som sagt 120 affischer bevarade ifrån denna föreläsningsförening tack vare att Palins har sparat dem. Och Där man hade sina föreläsningar, när man ser på affischerna, det är eh, Amalienborg, som låg egentligen på skolbyn. Och eh, vi har föreningshuset som låg då i korsningen Storgatan-Villavägen. En lokal som byggdes upp när logen brann eh, omkring 1918 20 När föreläsningsföreningen officiellt upphörde det är svårt att säga. Men kan det ha varit beroende på att Amalienborg revs 1956 och att föreningshuset också försvann och revs på 1960-talet? Och då uppstår också hembygdsföreningen 1958. Sen kom ju radio och TV in i bilden och föreläsningarna minskade i antal. Det hände en annan sak som då är början till de två hembygdsföreningar som vi har haft. Det var en skräddarmästare, Valfrid Lindblad, som dog. Och han hade varit ivrig för att samla och spara på gamla föremål. Och när han då dog 1924 så köper kommunen in hans föremål för 1500 kronor. Och detta är då det som blir grunden för de hembygdsföreningar som kom till. Och de föremålen är märkta LS. Och det är då Lindblads samling. Och, eh, det första blir alltså då Åselegården, där mot Sörstrand. Och, eh, det huset ser vi längst upp till höger här, en gård som eh, byggdes upp och som blev den första samlingspunkten för Fornminnesgården eller Åselegården, som den också kom att kallas. Här finns eh, eh, Lindblads, eh, ska vi säga en släktkrönika, Johan Valfrid Lindblad. Och, eh, han hade en syster också. Jag har tagit med den bilden eh, med EFS och eh, strax söder om där låg en röd liten stuga. Och där bodde denne Valfrids eh, syster, Anna Karolina. Och hon i sin tur hade sedan tre döttrar som kom att spela också en roll här i Åsele. Men den revs på 70-talet när den nya vägen drogs fram genom Åsele. Den ena av döttrarna, Rut, hon blev nomadlärare uppe i, i Norrbotten på 20 och 30-talet. Hanna, hon blev lärare i Borsjö och Hon har skrivit en del också. Och I och med den här samlingen utav föremål ifrån Lindblad så startades då fornminnesföreningen, eller Åselgården. och Det blev inköpt ett eh, område ifrån kyrkan nere vid Sörstrand och, eh, till en avgäld av 3 kilo sommarsmör årligen skulle detta kosta. Och här ser vi platsen. Vi har korsningen eh, mot Sörstrand och mot sör Och på ägofigur 218 eh, byggdes som sagt var den här gården ifrån Hella upp Och den invigdes med pompa och ståt i juli 1927. Och Vi har en ganska fin bild med massor av människor som var samlade här. Och Det fanns då en arbetsgrupp, eller kommitterade som de kallas här och här hittar vi namnet Daniel Mattsson Winter igen. Han som byggde upp sågverket nere på skolbyn omkring 1890. Och, eh, detta var alltså en ganska stor händelse för Åsele. Och, eh, här har vi då en, en, en ännu större bild av folksamlingen. Och Det rör sig om åtskilliga hundratals människor. Men det var då inte vilken samling som helst. Man hade ett ganska gediget program där också Västerbottens läns sångarförbund var här och höll en konsert i kyrkan. Och Här ser vi då människor från Åsele som var arbetande och medverkande i den här invigningen. Och Någon har till och med ritat profiler av Åsele kör. Vem det är är för mig obekant. Men det är ganska unika bilder och de är också då namngivna. Och Det var inte bara Sångarförbundet som hade fest utan det var till och med landshövdingetal av landshövding Nils Ringstrand. Eh, och eh, Det var ganska högtidligt eh, skrivet. och Ni får själva läsa eh, en del av innehållet som är inlagt här. Och Det fanns med också i den minnesskriften som gavs ut. Där det fanns en rad eh, människor som då hade skrivit lite grann om Åsele. Här har vi till höger eh, den Valfrid med sin hustru. Eh, det är en bild som finns i Sörnorödsgården eh, och eh, i, i stora salen på den stora byrån där. Och, eh, det, detta startade alltså med Hembygdsgård på 20-talet och det fortsatte på 30-talet. Här har vi eh, från 36 till 39 så finns det ett antal människor som eh, namngivna här. Och Vi har också en, eh, en som heter Nässén som var föreståndare efter 1926. Det är till och med pratas om att man skulle här på eh, Åselegården ordna ett hembygdsgille. Man skulle bygga upp flera stugor och man skulle ha en, en fin eh, samlingspunkt för Åseleborna. Eh, nu gick ju också genomfarten eh, genom Åsele, den gick ju förbi Sörstrand där det fanns färja. Och, eh, detta gjorde ju att eh, här passerade ganska många människor och det var på den tiden ganska centralt i och med att det var genomfartsväg. Och, eh, 30-talet ran ut och 40-talet. Och här har vi en landsantikvarie, Hans Beskov, som kom med ett förslag att göra och anlägga ett hembygdsmuseum på Lappvallen. Då hade bron kommit till och Sörstrand kom lite grann i ett bakvatten. Och eh, Detta var då ett förslag som kom att eh, ligga och, och gro i nästan eh, 20 år framåt i tiden och som eh, gjorde att det blev väldigt mycket tveksamhet. Men detta förslag kom alltså fram och Det startades till och med en hembygdsförening. Men det är inte en vanlig hembygdsförening utan detta var med syfte att rädda Åseles gamla kyrkstad. Därför att det har börjat blåsa nya vindar. Många ville ha bort det gamla kyrkstadsrasket som höll på att förfalla. Och eh, man ville bygga upp nytt, göra ett nytt Åsele på många sätt. Och eh, Lappvallen låg då här eh, eh, lite mer centralt också i och med att det var genomfartsvägen ifrån Åsele mot Dorotea. Och eh, vi har eh, en man som kom att jobba för det här ganska mycket och det är Ruben Odell. Och eh, Han kom att eh, viga sitt liv nästan åt det, att rädda Åseles, åtminstone en del av Åseles kyrkstugor. Och eh, det var en till tillsammans med Ruben, och det var eh, Elias Edin, han som hade affärshuset här i Åsele och han var politiskt arbetande också. och eh, De jobbade väldigt mycket tillsammans för att eh, förflytta och bevara en del utav kyrkstugorna. Det var då främst sex stycken som han hade siktat in sig på och kanske några fler. Och Här har vi då Ruben Odell. Han var folkskollärare. 40-talet det förflöt i ganska mycket tveksamhet. Man förflyttade ner tre kyrkstugor 44. Man flyttar ner tre stycken till 47. Och 44, 45 kom bli något speciellt. Vi hade ju krig i, i Europa. Och Det påverkade inte minst Åsele. Och, eh, det var då flyktingarna som kom hit och bodde här i några kyrkstugor 44-45. Och eh, Efter detta så blev en del av kyrkstugorna eh, lokaler för ungdom. Och eh, här har vi en plan för 44 till 49. Där man skulle bygga upp då sex kyrkstugor på Lappvallen och eventuellt också förflytta den här Åselegården som låg vid Sörstrand hit till Lappvallen också. Men det var mycket tvekan och mycket väntan och funderande fram och tillbaka. Och här har vi en, en ögonblicksbild ifrån det flyktingläger vi hade förlagt till Lappvallen. Nu var flyktingarna förlagda till ett tiotal olika ställen. Alla bönhus var upptagna och en hel del andra lokaler och Amalienborg också var flyktingförläggningar. Och här ser vi en interiörbild. Det var mycket ungdom. Man fick äta uppe i skolan, man hade en speciell barack. Där vi hade en kvinna, hon var doktorinna, Rosa Frambeck som som förestod det här med matlagningen. Ner på kyrkogården finns också en, en, en gravsten där det finns upptaget då en del barn som dog under den här tiden. Som sagt var, det fanns mycket tveksamhet. Åselegården var i stort sett glömd. Det var en brand uppe på kyrkstan 1950. Några kyrkstugor brann upp, bland annat några som de som nu arbetade för att bevara tappade bort. Och... Man hade svårt att gå vidare med lappvallen. Och, men man hade planer på som sagt att bygga upp lappvallen men det fanns frågetecken. Och då kom ett förlösande förslag ifrån Ruben Odell. Man skulle lägga både Åselegården och Lappvallen bakom sig. Och man skulle bygga upp ett nytt område i centrum utav Åsele. Och det var då Ruben Odell och några med honom, Söderqvist, Sörlin, Wibble och Genbäck som skulle arbeta fram ett förslag och man gjorde en Och Det blev alltså en fråga att lägga området nedanför brandstation som då låg vid tingshuset, det nya tingshuset. Och Detta växte fram och det mognade så småningom. och Man till och med började på planera inköp utav, utav gamla stugor för det nya området. Läget var alltså förändrat helt och det uppstår då två förslag som står emot varann. Man hade två områden. Det ena var Och det som Länsmuseet förordade nedanför brandstationen. Och sen hade Tore Sörlin ett annat förslag på norra sidan av Kyrkberget där den, där den förra kyrkbyn som brann ner hade varit förlagd. Och den 18 maj 1958, som är avgörande för vår nuvarande hembygdsgård, beslöt alltså eh, kommunfullmäktige att eh, falla för länsmuseets förslag, alltså nedanför brandstationen. Och därmed så var 15-20 års funderande och tveksamhet eh, slut. Man hade fått en bestämd plats. Och, eh, eh, detta var alltså kommunfullmäktiges beslut. Men sen var det då en samling intresserade människor som då ville jobba för, för det här som bildade Åsele Turist och Hembygdsförening. Och det var den 6 april 1960. Och vi ser dem som var början till det hela. Sture Rådström. Men i och med detta så har Ruben Odell fallit ifrån. Och han var inte vidare med i den här planeringen. Men detta är alltså början till den hembygdsförening som då och en samling utav intresserade som ville jobba vidare på 58 års förslag. Och Detta är då början till de stugor som börjar på att köpas in. Och Idag så består det av 18 hus, 50 utställningsrum och cirka 8 10 000 olika kulturföremål. Detta är alltså Sör-Noretgården. Länsmuseets personal hjälper till från början. Och här är bilder som Länsmuseet har tagit, de är från 1963. Och här är då Tycho Wibble med och leder arbetet delvis. Man inventerar här de föremål som hade kommit ifrån Åselegården och Lindblads samling. Torvsjögården kommer i början på 60-talet. Lite interiörbilder. Här är Jon Isak själv med. Och, eh, gården är då från 1832. och Det finns många detaljer i, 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 i husets byggnad som är säregna och eh, som inte får ändras. Torvsjögården vidare här. Lite interiörbilder. Det finns en sentens om man kommer in i huset precis och vänder blicken upp över ingången. Så står det förgänglighet, fåfänglighet för från 1838. Det finns en dikt som Gena Norberg har gjort. och Det är i samband med den här skötsängen som ni ser här. Det var ju en annan fattigvård på den tiden. De fattiga och de som var utslagna och gamla som inte kunde sköta sig. De fick vandra från stuga till stuga i en sån här säng och där de fick då sin skötsel, man fick sin mat och så vidare. Gena e, har försökt att fånga det här och jag tycker hon har gjort det väldigt bra. E, jag ska försöka läsa några rader även om jag inte kan e, västerbottniska eller åselemåle, vad det nu är. Träla och arbeta från morgon till sena kväll. Lägga till skötsänga på, dra, på draget golv. Katta och gårdshund har varmt bak i rygga. Vem kan säga en hur man framtid ska trygga? Man är en oäkting utan någon släkting. Och mor hon skrek arbeta, arbetet på och var snäll. Läs katekesen. Hör, hör upp och gör som jag säger." Och så vidare. 60-talet var över. 70-talet gick med styrelse fram och tillbaka och 80-talet kom. Och här har eh, konservator Per Uno Ågren, 82, eh, fångat några bilder ifrån Lappvallen. Då höll kyrkstugorna på att eh, falla ihop. Och eh, något skulle eller måste göras. Och eh, det blev som ni ser en förflyttning här 1985 eh, utav kyrkstugorna till det, den nya hembygdsgården. Och eh, här håller man på då och eh, lägga nya tak. Det är då gården 1 till 3. Man satte ihop de olika stugorna där man lägger spån på taken. Spån är bra men de håller inte länge så idag är det plåt på alla tak. Här har jag försökt att göra en skiss över kyrkstugorna. De olika stugorna de olika våningarna och de olika rummen. Här har jag också försökt att göra en lite mer detaljerad skildring utav vad som finns i de olika våningsplanen och husen och rummen. Och eh, Min hustru Gertrud och jag, vi har i stort sett eh, fyllt de här rummen, 40 rum, med innehåll och olika modeller och beskrivningar och permar för att ge Åsele en historia. Och det är ett arbete som vi har glatts åt och vi fick det tack vare ett fribrev från styrelsen med ganska fria händer att göra ett innehåll i kyrkstugorna. Det fanns redan några rum som hade byggts, hade gjorts i ordning på 80-talet och det var textilrum. Och, men en hel del av textilierna låg i papperspåsar uppe på vindan. Som fick alltså tas fram och göras i ordning. Här finns en översikt över hela hembygdsområdet med de olika stugorna, numren och så vidare. Och den här bilden är unik på så sätt att om man eh, trycker på någon av de här siffrorna eh, eller orden så kommer hela stuginnehållet upp på skärmen. Och eh, man kan alltså på så sätt vandra runt väldigt fritt i kyrkstugorna. Men då måste man ha eh, den här hårddisken och jobba direkt ifrån den där man då söker eh, olika rum. Det går inte ifrån den här bilden. På senare tid har videoteknik gjort 15 stycken filmer som gör också att man kan komma in i, i rummen och lyssna till, ja, det är min röst, det jag försöker beskriva, det, det jag har gjort i sammanhanget och beskriva Åseles historia ifrån 16.48 och fram till i våra dagar. Det ligger en QR-kod också så här kan ni hämta igen alla filmerna och eh, lyssna och titta in i de olika rummen. Och, eh, Här finns en annan avdelning, det är videoteknik. De kom till ungefär samtidigt som när jag kom in i bilden. Och De har alltså en fristående förening, Åsle Videoteknik. Och det var mycket Stefan Edman och Ingvar Lid Lindström som jobbade här. Och de la ner ett väldigt mycket arbete. De, det finns cirka 3000 utav alla föremål som då fanns i, i katalogen som filmades eller som fotades. Och samtidigt fick då eh, jag och då min hustru även eh, fria händer att då förändra hembygdsgården och eh, kyrkstugorna. Därför att de låg då, enligt min uppfattning, i, i ruiner. Och eh, där finns också då eh, den, ja lite grann i övriga stugor också som förändrades. Och Gudrun och Lars Sörlin kom också in i bilden. Det behövdes ganska mycket arbeten för att få föremålskatalogen komplett. Och här har de lagt ner ett stort arbete. Men vi har känt, min hustru och jag, en väldigt meningsfull tid som pensionärer och som ideellt arbetande här ifrån 2007 till, fram till, i, till idag. Och som vi är väldigt tacksamma för. Och eh, Jag kunde inte låta bli då eh, att eh, koppla till en saga och det var Törnrosagårdarna. Eh, något som hade legat eh, faktiskt lite öde delvis och det var inlåst och det var helt eh, o, osorterat i de olika rummen. och eh, Det fanns inte ens rum färdiga ibland. Och jag försökte oh, då skriva en, en liten eh, subjektiv upplevelse och en parafras på eh, Törnrosasagan. Och det kom en man emot mig som sa, det kommer som en skänk ifrån ovan. Och då tänkte man, hur i hela världen ska man klara upp det här när det behöver kraft ovanifrån för att klara upp det hela? Ni får själva läsa en, en del av den Sagan, eller Törnrosagården. Det fanns en annan saga som också målades här. Vi, vi, vi hade en, en ung grabb som heter Rickard Molander. Han har målat vargen och rödluvan i den här sagostugan som byggdes i samband med ett projekt som hette Anna-projektet. Det har tillkommit efterhand då, eh, några projekt till, sommarladugården vi har torkställningen här. Ni får själva läsa innehållet. Det har antagligen samiskt ursprung. Här har jag försökt att göra en sammanställning på eh, de föreningar och museibildningar som har gjorts. Och då pekar jag på eh, 1926 när Fornminnesgården fick sin placering, Åselegården. Och sedan 1958 när Hembygdsmuseet, det centrala, blev till. Och det är där egentligen som vår hembygdsgård härstammar ifrån. Jag har inte hittat någon någon formell bildning till Åsele föreläsningsförening 1906 och de olika hembygdsgårdarna. Utan de har stått ganska fristående till varandra. Och här kommer det en väldigt eh, lite svårläst sida. Men ni får läsa den själva. Och eh, jag har gjort det efter bästa förmåga för att få den historiska bilden på hembygdsmuseerna. För det är ju detta eh, det kallas nästan ifrån början. Det är hembygdsmuseer och eh, hembygdsföreningar de kommer till då efterhand. Men det är ett hembygdsmuseum som det kallades eh, när det beslöts 1958. Så det är formellt ett museum anser jag. Eh, föreningar de jobbar då eh, inom denna museets ram. Som sagt var, ni får själva läsa detta och se hur hembygdsgårdarna har sin historia. Och det är så det ser ut idag. och eh, Allt det här innehållet som jag har försökt att eh, ge eh, det kommer alltså ifrån den hårddisk som jag under 20 års tid har försökt att eh, eh, samla hela Åseles historia. Och, eh, här finns då väldigt mycket för en enskild person att hitta. och Den finns alltså då att köpa om man är intresserad. Och här är också QR-koden där man kan då hitta igen de 15 filmer som är gjorda. Alltså detta är då den nuvarande gårdens 63-åriga historia från 58 till 2021. Jag får tacka för uppmärksamheten och jag får välkomna er in både i QR-koden och i hembygdsföreningen när det väl blir bättre tider och den pandemi som vi nu lever i förlamar det mesta. Tack.